Kyrkan har väl samma syfte som alltid, att gå ut med det glada budskapet till människor. Och på West Pride så tänker jag att kyrkans uppgift är att finnas, visa att man finns också för hbtq-personer. Anna-Karin Kaspersson jobbar som verksamhetsutvecklare på Eko Göteborg. Eko står för de ekumeniska grupperna för kristna hbtq-personer. Anna-Karin gör sig 8:e år på West Pride. I årets upplaga i Svenska kyrkan och Ekumeniaförbundet på plats och reaktionerna på kyrkans medverkan brukar se lite olika ut. Det är förstås folk som tycker att det är kul att kyrkan är med och att kyrkan är så pass synlig på West Pride. Så finns det de som undrar ändå, är kyrkan verkligen någonting som är, alltså är ni verkligen så öppna eller vad gör ni egentligen här? Och en del som inte tycker att hbtq-frågor är särskilt viktiga reagerar ju med att varför ska kyrkan vara där? Så det finns tre olika sätt att reagera på. Med glädje och intresse och med skepsis mot kyrkan och med skepsis mot hbtq-personer i kyrkan. Vad är det viktigaste för er att belysa under Pride? Det är alla människors värde oavsett sexuell läggning och könsidentitet, tänker jag. De två sakerna finns ju med i diskrimineringsgrunderna i svensk lagstiftning. Så det är det allra viktigaste att belysa på det viset. Men så är det också viktigt för oss att visa att kyrkan, som kanske har varit en del av förtrycket mot hbtq-personer under många år, också kan ändra sig och bli en god kraft. Vad är ert tema i år? Våra tema i år är som den du är. Det är kyrkorna på Prides tema i år, och det är också temat på regnbågsmässan i domkyrkan på fredag. Och som grädden på moset så har man beställt en regnbågsmatta. Så den ska du se, Erika, den är fin. Är det istället för tårtan i år? Ja, så kan man väl säga. Man får gå på regnbågen istället för att äta den. Bra. Det är nästan lika bra. Hur vill ni kyrkan ska se ut i framtiden för HBTQIA+-personer? Vi vill att den ska se ut för alla personer på ett sätt som gör att man känner sig älskad och välkommen och att man trivs och känner av att det finns en gemenskap och någonting som bär i livet. Hur når ni fram till icke-troende under West Pride? Ja, det är ju svårt att veta vilka som är troende och vilka som inte är troende i vårt arbete med kyrkorna på West Pride. Men jag skulle säga det att på Eriksbergshallen, där vi har en monter på lördag och söndag, så kommer vi att se en hel del människor i minglet som kanske inte har en tro, men där vi får lov att berätta vad kyrkan gör och sådär. Så att vi tänker att vi möter alla människor förutsättningslöst, och så hoppas jag att de som går förbi ska bli intresserade och tycka att det är kul att vi står där. Vad är det bästa med att delta under West Pride? Men det bästa är ju alla människor man möter, och det här att få jobba med de här frågorna, tänka till och fundera på vad är det kyrkan vill göra på just det här evenemanget. Vad tycker kyrkan är viktigt och vad tycker vi som förening Eko då, som jobbar specifikt med regnbågsfrågor hela tiden, vad tycker vi är viktigt att lyfta fram, och vad är liksom i år när det är i oktober istället för på sommaren, så blir det ju en annan utmaning, men det känns viktigt att det blir av. Vad förväntar ni om de här dagarna? Alltså, vi förväntar oss att mötas som olika kyrkor, och vi förväntar oss att ha det kul och intressant tillsammans, och vi förväntar oss också möta nya människor som kanske inte har mött kyrkan på West Pride förut.
Jag tror att när man jobbar med sånt här så lär man sig alltid något nytt. Därför att även om man har varit med länge, som jag har varit, så finns det alltid nya frågor och nya intressanta ämnen som kommer upp. Så man blir aldrig färdig. Kan du förklara lite för lyssnarna, vad är en regnbågsmässa? En regnbågsmässa är en gudstjänst, en nattvardsgudstjänst helt enkelt. Och att det är en regnbågsmässa, det är egentligen, det har med temat att göra. Vi visar på ett särskilt sätt i kyrkorummet att alla är välkomna genom att ha regnbågsflaggor och en regnbågsmatta, som jag berättade förut om. Och det finns präster och pastorer och andra där som tycker att det är viktigt att hbtq-personer ska känna sig välkomna i kyrkan. Och man träffar också andra hbtq-personer. Så det är, ibland kan det vara svårt att vara både hbtq-person och kristen. Och ibland så är det så när man är i hbtq-communityt så är det svårt att berätta att man är kristen, därför att kyrkan har varit en del av förtrycket mot hbtq-personer. Så att ibland kan det vara väldigt fint att få träffa kristna hbtq-personer på en gemensam mässa. Så att jag skulle säga att det är också, det är en gemenskap med varandra och med Gud förstås och med oss själva. Och sen brukar ni också dela ut regnbågspriset. Vem får den i år? I år så får Ann-Kristin Ruth, transperson och föreläsare, präst i Svenska kyrkan, får regnbågsfisken 2021. Vill du säga något sista ord till de här kristna hbtq-personer och icke-kristna och icke-troende och hbtq-personer? Har du något ord till dem på vägen? Ja, vet om att du är värdefull, och är det någon som försöker säga någonting annat till dig, så är det, så lyssna inte på det.